This is the Larson Podcast. Så började vi kolla på ett 7000 meters berg i Kirgizistan 2017. Åkte vi dit på sommaren. Och det är det högsta hittills. Som vi försökt på, precis. Yes. Och där gick det ganska bra. Ända till, det kom en lavin som vi varit vittnen till. Oj, det var det då? Som svepte över 8 andra personer. Nej! I eran expedition? Nej, det var en annan grupp. Ja. Men vi hade gått där 30 minuter tidigare. Så vi hade liksom gått förbi. Och så tittade vi ner dit, så kom hela den här jättelavinen. Ha en film på det också. Men det som var, det var kanske på 5300 meters höjd. Men vi trodde att folk dog. Och då sänks moralen. Alltså man skjuter som undan alla känslor under, jag tror det var 10:e eller 11:e dagen på expeditionen. Man mår ju dåligt, man har ont i magen, man får inte i sig mat och det är kallt och blött och sådär. Men man skjuter som undan det, för man har under ett år tänkt att vi ska nå toppen. Vi ska bara det. Man känner inte efter. Nej. Men då när man ser någon som man tror dör, då känner man så här, är det värt det? Kanske är... Ja, man gör liksom en lista i sitt huvud att på ena sidan har man nått toppen, sjukt många likes på Instagram. och på andra sidan så är det typ att promenera ner, äta, duscha, må bra, åka hem till Sverige, ha en vecka semester i Sverige istället för att komma hem just innan man ska börja jobba, inte dö. Ja.